Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi mixa glassar i den här roliga leksaksmixen. Hej Puckins och alla barn, vad kul! Här har vi massa glassstrutar, en mixer och här har vi massa leksaksmat. Precis! Så vi ska stoppa maten i mixen och sen ska det bli glass. Okej, vi ska se vad vi hittar där i korgen då. Om vi får tag i någon leksaksmat här, Puckins. Ja, en brun köttbit. Och en brun liten svamp. Och vad har vi här? Ett brunt chokladkex. Tror du att den här glassen blir god, Puckins? Såklart! Det blir en tokig glass. Så ni ska få gissa vilken färg den här glassen får. Sådär! Ja, då kör vi igång och mixar. Sådär, nu är det färdigt. Ja, det blev en brun glass. Vad smaskig den ser ut. Sådär, så det blev en brun glass. Wow, den ser jättesmaskig ut. Tror ni att den smakar gott? Det tror jag också. Och nu vill jag göra en till glass. Okej, då ska vi se vad som finns i den här leksaksmaten då. Vad vi hittar för något smaskigt. En rosa kaka. En rosa liten jordgubbe. Och en rosa munk. Spännande. Jag tror det kommer bli jättesmaskig glass. Vilken färg tror ni den här glassen kommer få då? Kan ni gissa? Nu mixar vi! Sådär, nu tror jag att det är färdigt. Ja, det blev en rosa glass. Den ser jättesmaskig ut. Så nu har vi gjort en rosa glass. Ja, och jag tycker den ser jättegod ut. Men nu vill jag göra en till glass. Okej, då ska vi se vad vi hittar för något spännande i korgen. Det finns massa saker där. Då ska vi se. Grön sallad. En grön broccoli. Och vad finns det mer för någonting? En grön kaka. Vad goda saker. Jag älskar de där sakerna. Kan ni gissa vad den här glassen kommer få för färg? Jag tror att jag vet. Så nu är det dags att mixa. Nu ska vi se om det är färdigt. Ja, det blev en grön glass. Precis som jag trodde. Och den ser jättesmaskig ut. Ja, vilken smaskig grön glass. Ja, det är nog min favoritglass tror jag. Fast jag vill göra en till glass. Undrar vad det är för smaker i den glassen. Vi ska titta, för nu finns det inte så mycket kvar här i korgen. Några saker. En vit lök. Ett halvt pyttelitet vitt ägg. Och en ljus vaniljkaka. Spännande! Jag tror den här glassen kommer smaka jättegott. Kan ni gissa vilken färg den här glassen kommer få? Nu är det dags att mixa. Är den inte färdig snart? Sådär, nu ska vi se om det är klart. Ja, det blev en vit glass. Vad smaskigt. Ja, vilken fin smaskig vit glass det blev.
Wow! Så den gode tycker ni? Så nu har vi gjort klart alla glassar. Hej då och tack för att ni tittade!